Hallå allesammans, välkomna tillbaka till Konrad och recensera med mig, Thomas Konrad och Engström, där jag idag står och håller i Kickstarter-projektet Donning the Purple av Petter Franke Olsen. Och Donning the Purple är ett spel för en tre deltagare som tar cirka en och en halv timme att spela från 13 år och uppåt, där spelarna ska försöka samla poäng under fyra stycken spelrundor och tillika år, när man då i Romariket, där det är lite kaosartat just nu, försöker att hålla ut och hålla folket så glada som möjligt, i synnerhet den spelare som är kejsaren, då kejsaren såklart har många fiender som försöker lönnmörda honom, samtidigt som man som kejsare också måste just försöka mata folket, försöka hålla dem glada, vilket inte är det lättaste när det är massvis med annalkande fier runt omkring och hungersnöd dessutom råder. Exakt hur det här spelet går till och hur det spelar sig, det ska man se här och nu. Donning the Purple utspelar sig i år 193 efter Kristus i ett problematiskt romarrike som plågas av hungersnöd, politiska intriger och fiender som korsar gränserna. Spelarna försöker samla poäng under fyra stycken spelrundor och tillika år genom att överleva med varsin romersk familj som gör sitt bästa för att dels hålla fiendens styrkor utanför de regionala huvudstäderna och dels även försöka hålla befolkningen glada. Men samtidigt finns där alltid hela tiden också ett intresse av att bli nästa kejsare, eftersom det förser en med såväl skattepengar som viktiga poäng, så länge som man då lyckas splittra folket. När spelet ställs i ordning plockar varje spelare ett framslumpat sånt här spelarark som då talar om vem som är kejsaren, vem som är dess arvtagare och vem som har maktposition i senaten redan nu. På det här arket placerar man två typer av byggnader, sina gods som kan öka ens inkomst och monumenten som skänker permanenta förbättringar. Arket håller även 11 stycken uthållighetsmarkörer i form av trädiskar och de här används för att man ska kunna utföra handlingar. Bredvid senaten så placerar spelarna sina senatbrickor, varav en spelare som sagt redan innehar då maktpositionen. Den här positionen den tilldelar extra poäng vid spelets avslut och tillåter även att man under spelets gång manipulerar i vilken ordning som byggnader blir färdigställda. Varje spelare drar sedan ett hemligt agendakort som kan ge bonuspoäng i slutet av spelet och ett konspirationskort som kan användas för att ge en förbättringar, där kejsaren börjar med två stycken konspirationskort. Den här spelaren har också en utbyggnad av sitt spelarark som dels visar på ett par unika handlingar, dels även håller tre stycken akvedukter som hjälper mot hungersnöd när de blir byggda. Slutligen erhåller kejsaren 10 guldmynt medan de övriga spelarna får 15 guldmynt vardera. Spelplanen den avbildar Romariket och har fått utplacerade två stycken sådana här legionärskuber i varje regions huvudprovins och de här är uppmärkta med små stjärnor på sig. I Rom så har spelarna även fått varsin spelpjäs och varsitt gods utplacerat. Spelet utspelas som sagt under fyra stycken spelrundor vart efter spelaren med flest poäng har vunnit och varje spelrunda är indelad i 8 stycken faser. Det är placering och förflyttning av fiender, skörning av spannmål, att man drar händelskort, får utföra handlingar, placerar byggnader, distribuerar mat i Romariket, taxerar Romariket och slutligen har ett årsavslut. Och så länge som då fienden därefter inte kontrollerar de här fyra regionala huvudprovinserna eller har samtliga armékuber på spelplanen någonstans, då börjar man om med en ny spelrunda. I den första fasen så bestämmer ett tärningslag vilka provinser i varje region där en fiendeinvasion nu äger rum i form av två sådana här armékuber som då placeras ut per provins. Provinser som dock då håller antingen legionärer eller en spelpjäs i sig blir inte påverkade av detta. Därefter flyttar sig nu samtliga sådana här fiender en provins närmare den regionens huvudprovins. Om den utsatta provinsen då innehåller antingen legionärer eller spelpjäser så kan armékuberna endast gå in och ta över provinsen om deras styrkvägre skulle vara högre. De här kuberna, oavsett färg, de har ett i styrkvärde, medan de här spelpjäserna har två, vilket kan utökas till tre på spelararket om man köper en byggnad för detta. Besegrade legionärer, de plockas bort från spelplanen, medan spelpjäserna istället alltid återvänder till Rom. Förstörda byggnader, vilket sker omedelbart ifall det då finns en byggnad i den provins där armékuberna går in i, de återvänder till den egna spelarens spelarark. I den andra fasen producerar varje region ett antal spannmål, så länge som regionen inte lider av hungersnöd, vilket man börjar med att kontrollera.
En fyrasidig tärning bestämmer då i vilken region som just nu har hungersnöd i sig. Vartefter man sen samlar in antingen 3 eller 6 spannmål från de övriga regionerna, om inte den producerande provinsen i varje sån här region råkar befinna sig under belägring av fienden. I den tredje fasen så drar kejsaren 5 sådana här händelsekort och avhandlar dem en efter en. De här händelsekorten, de påverkar helt enkelt romarriket med såväl negativa som diverse positiva slumpmässiga händelser. Efter att det femte kortet har blivit draget så vänder kejsaren upp det översta av de här forumkorten och tillgängliggör dess handlingsplatser för samtliga spelare. I den fjärde fasen så kan nu varje spelare få utföra 2 stycken handlingar vardera, 3 stycken om man är kejsaren. Varje spelare utför samtliga av sina handlingar innan turen går vidare till nästa spelare i medsolsordning, med start då från kejsaren. Att utföra handlingar sker främst på bekostnad av uthållighet, en disk per handling man vill utföra, men att bygga byggnader eller muta senaten kostar också guldmynt. Handlingarna de finns upptryckta på spelarnas spelarark och kejsaren har då som sagt ett utökat ark därtill med unika handlingar. De gemensamma handlingarna är att man kan förflytta sin spelpjäs upp till 3 stycken provinser, att man kan muta in sig i senaten, att man kan bygga endera gods eller då monument om man då också betalar antingen 3 mynt för ett gods eller 5 mynt för ett monument, varpå man därefter ska placera dessa i produktionskön. Samt slutligen kan man också försöka att lönnmörda endera en senatmedlem eller kejsaren själv, men att göra detta kostar också guldmynt. Att spela ut såna här konspirationskort, det är möjligt att göra lite när som helst och det räknas inte som en handling, där korten då antingen kan aktivera sin skrivna effekt, ibland 2 stycken av dem där man väljer den ena, eller så använder man kortet för sitt styrkevärde. Förflyttning, mutning och att bygga en byggnad, de är alla handlingar som kan följas upp av andra spelare på den egna spelarens tur, det vill säga då när den aktiva spelaren utför en av de här handlingarna, då får resterande spelare också en chans att utföra precis samma handling genom att då naturligtvis spendera uthållighet för detta och eventuella guldmynt därtill också. Spelarna kan förflytta sin spelpjäs för att attackera fienden så länge som man då lyckas överkomma styrkevärdet. Varje sån här armékub har som sagt 1 i styrkevärde i grund och en spelpjäs har 2 i styrkevärde i grunden, men med ett byggt monument så kan man öka det här styrkevärdet upp till 3. Konspirationskorten kan då även spelas för att man ska få lägga till kortets styrkevärde som finns tryckt på sig. Att besegra armékuber, det ökar alltid lyckan i romarriket och dessutom gör att man får rulla en sån här tärning per då besegrad armékub. Och resultatet från de här tärningarna, det är då belöningar som antingen kan ge pengar, fler konspirationskort eller återfå ens uthållighet. Kejsaren har även som unik handling här att kunna agera med de här legionärerna på precis samma sätt som en spelpjäs och kan även träna nya legionärer för 2 guldmynt per styck som då placeras i en valfri huvudprovins. Genom att betala lika många guldmynt som den lägsta synliga siffran i senaten så kan man muta in en senatmedlem och placera sin bricka på den här siffran. Den spelare vars senatmedlem för närvarande ligger längst till höger innehar maktpositionen här och detta är dels värt 2 poäng vid spelets avslut, dels har man lite kontroll över den här produktionskön och även möjligheten att bli utvald till en ny kejsare när den nuvarande väl avlider. Byggnaderna, de kan som sagt placeras i den här produktionskön här uppe om man då betalar 3 mynt för ett gods eller 5 mynt för ett monument. Godsen ökar ens inkomst i fas 7 och monumenten har bestående effekter, en ny för varje färdigställt monument, här nere på spelararket. Det första byggda monumentet, det ökar ens styrkevärde på spelpjäsen. Det andra monumentet kommer att ge +1 på alla ens tärningsslag och det tredje monumentet är helt enkelt värt 2 poäng när spelet avslutas. Kejsaren har även den unika anledningen här att få kunna bygga en akvedukt för 5 guldmynt som senare då, precis som vanligt med byggnader, placeras i den här produktionskön och när den väl kommer ut på spelplanen så kommer man i såna fall att kunna utesluta hungersnöd i en hel region där den här akvedukten finns samt att det även kommer att öka befolkningens lycka med 3 i såna fall. Såväl den maktinnehavande senatmedlemmen som kejsaren går att försöka utföra ett lönnmord på för 5 stycken guldmynt, vartefter man rullar en tärning.
Ett resultat som är högre än 1 innebär att senatmedlemmen i så fall plockas bort, medan resultatet i sig, om man då vill lönnmörda kejsaren, visar hur mycket uthållighet som kejsaren förlorar. Vill man då försöka förbättra de här oddsen, då är det möjligt att innan tärningen rullas spela ut ett konspirationskort för sitt styrkevärde. Medan den som äger den här senatmedlemmen eller är kejsaren också kan spela konspirationskort för att försämra oddsen innan tärningen rullas. När en spelare väl har utfört alla sina handlingar genom att då placera ens uthållighetsdiskar på de tana handlingarna, och som sagt, det är bara 2 handlingar per spelare, 3 handlingar om man är kejsare. Därefter plockas då de här diskarna bort och placeras här nere som förbrukade. De enda diskar som aldrig plockas bort utan stannar kvar, det är om man har utfört handlingar som finns på ett forumkort. När ens sista disk blir tagen från de här oanvända uthållighetsdiskarna, då avlider familjemedlemmen och en ny tar vid. Varpå man får tillbaka alla sina förbrukade diskar, men återigen aldrig de som ligger på forumkorten. Man mottar även en minuspoäng för att ha avlidit. Om kejsaren nu då skulle dö, så ska en ny kejsare tillträda, och vem detta blir bestäms i följande ordning. I första hand så är det den spelaren som har den här arvtagarbrickan, varpå den blir förkastad. I andra hand så är det den vars senatmedlem innehar maktpositionen. Och i tredje hand så sker helt enkelt en auktion där den som bjuder flest guld kommer att vinna. Kejsaren har även som en unik handling att kunna betala 15 guldmynt för att få ta den här arvtagarbrickan och lägga den på sitt eget spelarark, om det är så att den här brickan inte ligger utplacerad på ett ark. När alla spelare väl har utfört sina handlingar, då går man vidare till fas 5, som är att placera byggnader från den här produktionskön. Först och främst så är det så att spelaren med en senatmedlem i maktposition har möjligheten att byta plats på 2 stycken byggnader i den här kön. Vartefter de 4 första byggnaderna nu placeras ut på spelplanen i den här turordningen som de ligger. Gods och akvedukter, de placeras alltid i en provins, och varje provins kan bara innehålla en enda byggnad. De här byggnaderna får självklart då inte placeras där det finns armékuber, men väl legionärer. Monumenten, de som sagt, placeras då på det egna spelarens spelarark. Eventuella kvarliggande byggnader här, de skjuts helt enkelt efter så att de hamnar längre fram i kön. I den 6:e fasen behöver kejsaren nu mata befolkningen med 1 spannmål per provins som då inte är ockuperad av såna här armékuber. Utöver att då använda det spannmål som man faktiskt samlade in under fas 2, så kan kejsaren också betala för att importera spannmål till det pris som mäts här uppe på spelplanen. Om kejsaren då lyckas föda samtliga provinser med sitt spannmål och det man har importerat, då ökar lyckan för befolkningen med 1. Men annars så förlorar man en i lycka per provins som svälter, och om den här markören skulle komma hela vägen ner till den här dödskallen, då blir folket så argt och besviket att man mördar kejsaren, och den här spelaren kommer då som vanligt att behöva få en helt ny familjemedlem, varpå lyckomarkören åker tillbaka upp till 5. I den 7:e fasen får alla spelare inkomst för då sina byggda gods, 5 guldmynt per sådant. Men kejsaren samlar också in skatt från alla de provinser som inte ockuperas av armékuber, eller om en region lider av hungersnöd. 1 guldmynt ges då ut per provins. Slutligen i den 8:e och sista fasen så börjar spelarna med att kontrollera armékuber. Om samtliga 28 armékuber befinner sig på spelplanen, eller om just alla de här huvudprovinserna skulle vara ockuperade, då förlorar spelarna genast spelet. Annars går man helt enkelt vidare med att reducera först och främst antalet konspirationskort på sin hand ner till 3 om det måste göras. Kejsaren mottar nu poäng beroende på befolkningens lycka, och varje region förlorar därefter en sån här hungersmarkör, och man flyttar slutligen fram den här spelrundemarkören, varpå en ny spelrunda då kan påbörjas. Är det då så att man nu väl har spelat den 4:e och sista spelrundan, då ska man börja räkna poäng istället. Det man redan har på spelararket i form av poäng, minus då eventuella minuspoängmarkörer. Man får även 2 stycken extra poäng för att ha en senatmedlem i maktpositionen, och 2 extra poäng om det skulle vara så att man lyckas bygga samtliga av sina monument. En extra poäng ges för vart 20:e guldmynt man har sparat, och slutligen får man extra poäng för eventuella sådana här forumkort som
men också för sitt hemliga agendakort om det är så att man lyckas uppfylla detta. Annars kan det lika gärna vara så att man även får minuspoäng för att ha misslyckats med det. Den spelare som då har flest poäng har vunnit Donning the Purple. Och så där funkar alltså Donning the Purple av som sagt då Petter Schanke Olsen, som jag vill börja med att tacka så jättemycket för att man har skickat det här spelet till mig. Och jag har ju recenserat ett tidigare spel också av Petter Schanke Olsen som också då var ett Kickstarter, nämligen Kill the King. Men det här är helt annorlunda från då Petters tidigare alster. Och som sagt, Donning the Purple ska ju då bli ett Kickstarter-projekt, för nu när jag gör den här videon så har det ännu inte blivit det. Men den 20 februari så kommer det här då att komma upp på Kickstarter. Och både jag och min spelgrupp tycker absolut att det här kan vara värt att kika närmare på efter att ha spelat det då. Det vi tycker väldigt mycket om i Donning the Purple, det är både temat, illustrationerna är otroligt förtjust i, och den enkla spelmekaniken som ändå erbjuder förvånansvärt mycket liksom beslutsamhetsångest. Du har bara två stycken handlingar att göra. Vad ska du ta för handlingar? Och det är inte mycket att välja mellan om du inte är kejsaren, vilket är en ännu svårare och ännu jobbigare roll. För när du själv sitter som den egna spelaren bara, så har du ju som sagt ganska få handlingar att välja mellan. Ska du kanske dra ut i strid? Ska du kanske försöka lönnmörda kejsaren? Ska du kanske försöka bygga upp liksom ditt eget lite grann romarrike? Man bygger upp romarriket också, men det är ju en själv som får belöningar från de här monumenten och så vidare. Eller ska du då när du är kejsaren försöka att tänka på framför allt då att just försöka få romarriket att frodas, för du vill ju att de som bor där ska vara glada. Du vill försöka ta hand om de här barbarerna eller liksom de här fienden som håller på att gå omkring på spelplanen. Och du måste tänka på att du ska ha tillräckligt med mat, men du behöver också pengar för att kunna kanske köpa och importera mat ifall det inte räcker tillräckligt långt. Men du vill samtidigt också kunna bygga ut ditt eget och få något monument på plats lite så här. Så det är väldigt förvånansvärt hur mycket man måste tänka på den liksom beslutsamhetsångest som det här spelet faktiskt framkallar, ännu mer då när man är kejsaren, för man har mycket mer att tänka på, så dina turer och dina drag kommer att ta längre tid. Och eftersom spelet bara är under 4 spelrunder också, så är det väldigt viktigt ändå vad man gör och när man gör det. Och jag uppskattar verkligen att det bara är just 4 spelrunder. Jag tycker att spelet går relativt snabbt. Nu har vi snittat på mera 2 timmar än 1,5 timme. Men det beror ju också på att nu har vi varit 3 stycken och spelat istället för bara 2. Och att lära sig reglerna gör att det tar lite tid. Men framförallt ändå, det tar längre tid än vad man tror att just göra sina handlingar. Även om det inte är många handlingar att välja mellan. Och även om man bara har 2 stycken handlingar i snitt per spelare. Förutom då kejsaren som har 3 handlingar. Men också som sagt, mer att göra och mer att tänka på. Jag skulle dock inte... Lite svårt att rekommendera det på färre än 3 spelare. Alltså, nu har jag testat det här på 1 spelare och jag har testat det på 3 spelare. Jag har inte testat det på 2 spelare. Det känns inte som ett 2-spelarspel heller. Kan jag tycka bara rent spontant. Därför att jag tycker det är framförallt väldigt svårt att försöka få kejsaren ur sin situation, sin sits, sin plats på tronen. Det kräver ganska mycket ändå att lyckas lönnmörda kejsaren, att slå den här tärningen och hoppas att du slår högt. Kanske då spela ut ett av de här korten för att öka på styrkevärdet, på antalet då sådana här uthållighetsbrickor som man förlorar. Å andra sidan kan ju kejsaren försvara sig också. Tycker det är lite svårt att liksom verkligen se att jag borde lönnmörda kejsaren och spendera en av mina uthållighetsbrickor och en av mina 2 handlingar på det här. Fast å andra sidan så här, jag vill ju gärna göra det här, jag vill ju gärna göra det här. Men det går heller inte att bara sitta och tänka att men låt kejsaren själv dö liksom. För det kommer att ta för lång tid innan det händer. Även om kejsaren har fullt upp med de här händelsekorten. Och händelsekorten är oftast oerhört negativa för just kejsaren, men positiva för alla de andra. Även om kejsaren nu har det att dras med, så fortfarande, man är ganska seglivad som kejsare ska sägas verkligen. Det är svårt att liksom få slut på diskar eller utavdelsmarkörerna utan att liksom någon annan beblandar sig in i att aktivt försöka göra sig slut på dem. Men som sagt, det är svårt tycker jag, därför att jag tycker att kejsaren lever för länge och jag tycker det är för svårt att liksom lönnmörda kejsaren. Samtidigt måste man försöka lönnmörda kejsaren, därför att om en spelare är kejsare i 2 spelrundor, då räcker det för att den personen ska ha en väldigt god chans att vinna. Har man varit kejsare i 3 spelrundor är det ganska givet att du kommer att vinna, men allt kan fortfarande hänga på just den sista spelrundan. Det är mycket som kan hända där, speciellt beroende på hur det ser ut med just hur glada är då alla invånare i romarriket. För det ger ju ända upp till 5 poäng och lyckas ha den mätaren i max.
Så att kan du då ta över kejsarrollen i den sista spelrundan, då kan du dra in 5 poäng på det. Och du kan ju dra in ytterligare bonuspoäng på att då ha maktposition i senaten. Du kan få ytterligare bonuspoäng för ditt hemliga kort och så vidare. Så det är inte omöjligt liksom att gå från att inte ha en vinstchans till att gå och vinna i de sista 2 eller rent av den sista spelrundan. Det går absolut, men det är väldigt svårt. Och det är just det där att jag skulle gärna ha påverkat kejsaren mera på något vis. Jag skulle framförallt gärna ha sett att på något vis det här med striderna i synnerhet och liksom fienden som stosar runt och gör som de vill och liksom slår ihjäl legionärer och tar över provinser. Jag hade gärna sett att det hade dragit ner på lyckan, därför att man får ju ändå, du får ju ändå liksom ett gladare folk av att slå ihjäl de här fiendekuverna, fiendarméerna. Så jag tycker att det skulle vara tvärtom också, att om fiendarméerna slår ned antingen den ena spelarens spelpjäs eller just legionärerna, då borde folket bli olyckligt av det. Det borde ju kännas ganska hemskt att här kommer de här fiendarméerna och bara tar över provins efter provins liksom. Så jag skulle vilja att man påverkade just lyckan, liksom glädjen i romarriket mera, just den mätaren, så att kejsaren kan bara tvärdö. För det är ju det enda sättet annars för kejsaren att just dö på. Det är ju att då den här mätaren går i botten, för då är det ju över liksom. Men det är sällan det händer verkligen. Det är inte det enda som jag har att klaga på annars, just att jag kan tycka att kejsaren är lite för seglivad. Jag skulle gärna ha sett att det hände någonting där, och för att det ska kunna hända, för att den ska vara mindre seglivad, så antingen så måste man helt enkelt då som spelare, de som inte är kejsare, måste verkligen samarbeta och bara, ja men vi kan inte låta den här spelaren sitta på tronen i 2 spelrundor, det går inte, vi kommer inte kunna vinna spelet i sådana fall, mer eller mindre liksom. Eller att man då bara potentiellt kan få in mer poäng på något annat vis, men framförallt tycker jag just att hur liksom fiendarméerna är placerade i de olika provinserna och sånt där, att det på något vis skulle kunna påverka hur det ser ut med hur glatt folket är. Jag vet inte, jag tycker att det är någonting där som saknas, men det funkar att spela i alla fall, det gör det absolut. Jag tycker som sagt att det är ett jättebra tema. Vi var alla väldigt glada i spelgruppen över hur spelmekaniken ändå funkar. Men liksom, det är som någonting där som jag ändå kan tycka saknas. Om jag förmodligen med egna husregler skulle kunna komma på att, men om vi gör så här, om vi testar att man får poäng varje gång man tar över, slår ihjäl fiendarméer, eller om vi drar ner liksom sagt lyckan då och glädjen i romarriket varje gång som armékuber övertar liksom en provins eller slår ihjäl legionär eller någonting sånt. Jag tror man skulle kunna hitta en bättre balans där, men det funkar absolut som det är. Det är ett bra spel som det är på 3 spelare. Helt okej att spela på 1 spelare. Det var mycket bättre än vad jag hade förväntat mig, men allt beror på slumpen tycker jag. Väldigt mycket, alldeles för mycket egentligen. Det är som när jag satt och spelade, Dawn of the Zeds, ja. Som när jag satt och spelade Dawn of the Zeds, som ju är både ett solospel, och det började ju som ett solitärspel, sen var det ju då kooperativt i med den senaste utgåvan av Dawn of the Zeds, den som jag recenserade för ganska länge sedan. Dawn of the Zeds hade ju också, tycker jag, för mycket slump i sig. Jag har svårt att liksom planera vad jag ska göra, vad är det bästa draget just nu när jag inte vet vad som kommer att hända där, för att man drar ett kort och läser på det och så är det skitdåligt. Eller så är det bara lite dåligt. Och så drar man då de här zombiebrickorna och det kunde ju bli hur dåligt som helst, eller det kunde bli hur lätt som. Så det är samma sak här lite grann, för när du spelar solo, det du ska försöka göra då i just Donning the Purple, det är att du ska ha mer poäng än vad senaten har, för att senaten är emot kejsaren helt enkelt. Det gäller att försöka överleva 4 spelrundor. Det gör ingenting om kejsaren dör, om du som kejsare dör, så länge du faktiskt är din egen arvinge i sådana fall, så att du kan komma tillbaka in i spel. Men skulle du dö och du har ingen arvinge, ja men då är det kört, då förlorar man spelet automatiskt i sådana fall när man kör då solitärreglerna i Donning the Purple. Men annars så är det som sagt att i slutet av spelet, när det har gått 4 spelrundor, då ska du försöka ha mer poäng än senaten. Och senaten får framförallt poäng på att varje spelrunda så lägger man ut 2 stycken senatbrickor i senaten som då ska representera just den onda senaten liksom. Och varje sån senatbricka som ligger där när en spelrunda är över ger poäng till senaten. Så ligger det 3 stycken spelbrickor där när en spelrunda är över, då kommer senaten få 3 poäng. Ligger det 5 stycken spelbrickor där i nästa spelrunda, då får senaten ytterligare 5 poäng. Så nu har senaten 8 poäng, och du måste som sagt då ha mer poäng än senaten när hela spelet är slut.
Och det är väldigt mycket slump involverat i det här. Hur ska du kunna slå senaten? Kommer senaten att försöka lönnmörda dig? Hur mycket kan den i sådana fall lyckas lönnmörda dig med? Jag tycker det var lite för mycket slump. Det är spännande och det är mycket att göra. Det är fortfarande väldigt klurigt. Man har 5 stycken handlingar nu istället som man kan agera med per spelrunda. Och det var ett pussel att försöka få ihop det. Att både överleva, hålla folket glatt, försöka trycka ner senaten. Det var kul på det viset, mycket roligare än vad jag hade förväntat mig. Men jag tyckte att jag var lite för styrd av slumpen. Det hade lika gärna kunnat gå så här bra eller så här dåligt, beroende på vilket kort jag drog härnäst. När man ska kolla, blir du lönnmördad? Vad får du för typ av då sånt här plotcard som du kan använda dig av och så vidare. Så lite för mycket slump för min smak. Men det funkar jättebra på 3 det här spelet. Som sagt, älskar verkligen illustrationerna på spelet. Tycker att det är ett solidt tema som verkligen märks i spelet också. Gillar spelmekaniken och de här handlingarna som man har. Och skillnaden på att vara kejsare, att man har så mycket extra att tänka på. Men jag tycker det är lite för svårt att helt enkelt lönnmörda kejsaren. Och jag önskar att man hade kunnat påverka just glädjenivån liksom i romarriket lite mer för att kejsaren ska kunna tvärdö så att säga, för att då lyckan går i botten. Men överlag ett riktigt bra spel, väldigt imponerad, tycker att det här är ett bra spel som Petter Schanke Olsen har gjort, och jag är väldigt glad över att jag har fått testa det här, så tack igen till Petter Schanke Olsen. Som sagt, är ni intresserade av då Donning the Purple, den 20 februari kommer det här spelet att hamna på Kickstarter, så kan ni hålla utkik efter det där. Det var allt jag säger för den här gången. Tack så jättemycket för alla som tittar. Tack för att ni prenumererar. Gilla gärna YouTube-klippen ifall ni tycker om det jag gör här. Och annars ses vi igen i en ny recension. När det kommer en ny recension. Tack så mycket för mig allesammans och farväl.